57 till ledning. Det är tajt, på alla platsen. Det är tre bilar in i brett. Men det är 57, Robert Kronholm. Nummer 10, Mikael Kron. Sen har vi 49, Tim Johansson. 84, Axel Domvik. 23, Jens Ekberg. Ja, en del stående kvar uppe i ravinen. Och där såg vi Jens, han gick bombkörning. Ser du så ut att komma ut i ravinerna? Det är nummer 57, Robert Kronholm. Följt av nummer 10, Mikael Kron. 84, Axel Domvik. Ja, det kan jag inte hjälpa till när man står uppe i vägen. Ja, det är bra grabben. Du kommer på YouTube ikväll, du kan gå ut och titta där. Har vi gul flagg uppe i ravinen med Tim har kommit igång här igen. Det är 57, Robert Kronholm i ledningen. Mikael Kron. Axel Domvik. Jens Ekberg. Lite på efterkälkastor. Snurringarna. Har vi Tim? Vill du åka fortare? Det är där vi har kaffe och socker i platsen. Våra britter, inner, under, över, gul flagg. Det är nummer 57, Robert Kronholm i ledningen. Först har nummer 10, Mikael Gran. 84, Axel Brog. 23, Jens Ekberg. Det vi sen ett, nummer 84, gjorde en attack på Mikael Gran. Vi ser att de kommer ur ravinerna. Det är fortfarande Gran på andra platsen, men nu ser vi Ekberg. Vi släpper. Släpper hit och släpper hit. Och längre fram så har vi Jondal. Och kommer Johansson. Ja, det blir lite mellanrum mellan tvåan, trean, fyran. Där kommer Jens Ekberg på sönderskillen och håll på tredjeplatsen. Då har vi Ekberg uppe på tredjeplats. Vi har kvar och sen har vi en viltjagande Ekberg. Nummer 84, Axel Blomvik. Och så till. Ja, Axel får punktering. Det är målflaggan ute. Det är väl ut om detta händer något. Absolut fantastiskt onödigt nu. Robert Kronholm. Och det blir han också. Nästa nummer 10, Mikael Kron. Och nu 23, Jens Ekberg. Sen har vi nummer 84, Axel Domvik på punktering. Och nummer 59, Tim Johansson.